Eller nu. Oh my gosh, kom igen! Nej! Nej, vad tråkigt! Han vill ditt lov! Ah! Åh, oh, nej! Släpp i kärmen. Ja! Oh my gosh! Kom igen, Sverige, kom igen! Vad är det? Inget! Inget fortfarande? Åh oh, nej! Åh, oh, dåligt! Ja! Åh oh, nej! Han är så avig, han växlar tempo, kan han göra en dragning, bara skjuter han väldigt snabbt i färdigt trade, var inte i rätt position. Åh nej, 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 kom igen nu Sverige! Kom igen, kom igen, kom igen! Viktigt, inget! Just det, att han får samordning och fantasi genom att han går ut lite mot vänsterkanten, så han måste ta med vänsterskridskon, ta två, tre sidosteps och öppna luckan upp sig mellan benen. Två kvar, två kvar! Hoppas du missat, hoppas jag missat. Åh, nej! Gör det. Vad skillnad är att det är läftare den här gången, men kommer ut på... Då blir det CV, det blir ju... Hur snabbt det där? Inte ligga till rätta på överhuvudtaget, utan... Nu ska vi ge igen Sverige. Todas. Oh yeah! Woohoo! Alla straffar sitter mellan benen. Sista gången nu, sista. Torsinski här näst, fjärde omgången. Nu, kom igen nu Sverige. Hoppas, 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 hoppas! Yes! Woo! Sista, sista. Sista, sista, hoppas Sverige, mål. Sista, sista. Kom igen, kom igen. Missa inte nu. Nej, noll fortfarande. En gång till, en gång. Inte va? Inte? Inte mål? Inte mål va? Åh, Sverige förlorat. Så tråkigt. Ja, vi ska få ta del av... Men i alla fall bra jobbat Sverige. Vi ska framförallt få reaktioner. Vadå? Det är Ryssland som vann i alla fall. Ja, nu ska vi sova. Så tråkigt för Sverige.